människan lär du sig prata för att bli förstådd, för att nå fram till andra och för att själv bli nådd. Men var blev gåvan av, undrar man, och särskilt när vissa pratar och det blir ungefär så här. Saken är den, eller snarare är det väl mer adekvat att så att säga saken är biff, trots att det inte handlar om mat. Vad jag vill säga mera konkret, och nu ska jag gå rakt på sak och vara rak, är väl helt enkelt att saken är klar, ja, det vill säga i sak. Människan pratar på överallt i samma takt, men ibland blir det inte särskilt mycket sagt. Fler och fler övar in ett personligt språk som bär på ett fint gemensamt namn, nämligen det här. Fikonspråk, fikonspråk, inte klarspråk utan fikonspråk. Inte ämnat att förstå, effektivt som dimridå för en som pratar så. Skyddar varje jag mot alla obehag, som ett vaktbolag. Saknar kärna och substans, lämnar talaren i hans egen lilla skans. Vilseleder lätt på väldigt många sätt, om det används rätt. Fikonspråk. Jesus sitter på berget under ett fikonträd och talar som om han trodde att alla kan hänga med. Men om han hade vetat att det skulle bli så mycket bråk, då hade han säkert aldrig pratat fikonspråk. Fikonspråk, fikonspråk, krångla till vår värld och livets långa färd. Mycket mer än svärd. Och bankchefen höjer sin bonus mitt i finansens kris och säger när hon kritiseras, nu är ju på sätt och vis egentligen detta en sänkning, det måste ni alla förstå. Det ser bara ut som om bonusen höjts, vad tänker vi alla då? Fikonspråk, fikonspråk, ja! Hittar jag på karriär som en språklig barriär för den som vilsen är. Och fotbollsexperten beskriver en match i en tv-kanal som om det vore en Ibsen-pjäs där psykologin är central. Han pratar om kreatörer och mittfältarens svåra roll. Men vad handlar det om egentligen? 22 man som jagar en boll. Fikonspråk, fikonspråk, kan förvandla tätt en flundig introvert till en sportexpert. Och teaterrecensenten, som recenserar en pjäs, kan ju bli alldeles till sig och ta till metaforer om gräs som gror och som grönskar och växer och når upp till himlen till slut, när egentligen allt bara handlar om att spela en pjäs och nå ut. Fikonspråk, fikonspråk, inte klarspråk utan fikonspråk. Grumligt som en kaffedrink, använt som ett språkligt smink av minsta spelevink. Som om kartans sträck har ritats i en säck med osynligt bläck. En förvillelseteknik, kokar soppa på en spik så tunn och löftesrik. Mumma för en platt posör som blivit satt i en stor debatt. Fikonspråk, fikonspråk. Politiken pratar och lovar att allt ska bli som han sagt. Men vad är det han säger egentligen? Jag vill ha mera makt. Fikonspråk, fikonspråk. Och företagschefen beklagar och klargör, nedläggningar är en pina. Men vad är det han säger egentligen? Vi flyttar produktionen till Kina. Fikonspråk, fikonspråk. Och kändisen sitter och talar ut i tvn så gripen och spänd. Men vad är det hon säger egentligen? Jag vill bara bli mer känd. Fikonspråk, fikonspråk. Och prästen i predikstolen predikar om Guds alla bud. Men vad är det han säger egentligen? Det finns inte mycket till Gud. Fikonspråk, fikonspråk. Och världens alla potentater pratar klimatforskarrön. Men vad är det han säger egentligen? Vi skiter väl i miljön. Fikonspråk, fikonspråk. Och tv-producenten skrattar när den senaste programidén bestäms. Men vad är det hon säger egentligen? Här ser ni en som inte skäms. Fikonspråk, fikonspråk. Och matproducenten försäkrar, vår juice har en fruktgaranti. Men vad är det hon
det finns inga frukter i. Och ekonomiexperten pratar om framtidens ekonomi. Jag har ingen aning om hur det ska bli. Fikonspråk, fikonspråk. Inte klarspråk utan fikonspråk. Praktiseras utav den som har svårt att bli god vän med hela sanningen. Ja, en fikonsats i koja och palats håller folk på plats. Och en slug konversatör håller enkelt de som hör försiktigt utanför. Kan av en strateg lätt knådas till en deg som är väldigt seg. Fikonspråk, fikonspråk. Ur mitt perspektiv så är saken ur världen. Allt som jag hävdat är högst relevant. Först har du en som sedan en annan. Ja, men i grunden är allt lika sant. Fikonspråk, fikonspråk. Ser man problemet som jag gör blir frågan mer komplicerad men glasklar ändå. Först har du en som sedan en annan. Det kan så vara och då är det så. Vädret har nog inte alls varit ogjort, det som jag påstås har varit ute i. Först har du en som du ser den annan. Så kan det bli i en demokrati. Fikonspråk, fikonspråk. Lägger man ribban för högt kan man ju inte hoppa över. Men lägger man ribban lägger, då kan man hoppa så högt man behöver. Fikonspråk, fikonspråk. Om elen privatiseras då sjunker ju priset på el. Men det har ju inte sjunkit. Då är det något annat fel. Fikonspråk, fikonspråk. Om hela vårdapparaten blir konkurrensutsatt, ja då blir ju vården bättre och vi får lägre skatt. Fikonspråk, fikonspråk. Om barnen i skolan får tävla om att få bra betyg, ja då blir ju barnen bättre och gör mycket mindre rackartyg. Fikonspråk, fikonspråk. Om entreprenörer tar över äldreomsorgen totalt, då blir ju de gamla bättre och personalen får mer betalt. Fikonspråk, fikonspråk. Kakan ska räcka till alla men också rättvis fördelas så gott det nu går. Ja, det vill säga så alla får kaka och de som blir utan är glada ändå. Fikonspråk, fikonspråk. Inte klarspråk utan fikonspråk. Sprider sig nu kolossalt som en pandemi globalt men även mer lokalt. Så varenda knodd i Köln och Novgorod pratar oförstådd. Låter talaren slå vakt om att inget får bli sagt som låter helt exakt. Används som försvar av den som inte har saken riktigt klar. Nej, för den som inte har saken riktigt klar är fikonspråket riktigt bra försvar.